Då säger jag med Marita Ljung, statssekreterare på Näringsdepartementet, och du har ju varit väldigt drivande när det gäller flerfondssamarbetet nu här inför lokalt ledd utveckling. Vad har det varit för utmaningar med det arbetet? Ja, utmaningarna är att göra det så enkelt som möjligt för de som driver projekten. Och eftersom det är 4 fonder, det är 3 myndigheter i Sverige, så har utmaningen varit att hitta en bra lösning som blir enkel för projektägarna och de lokala grupperna. Och jag förstår att du har ju varit väldigt drivande just det där. Vad är det som har drivit dig? Ja, för att jag ser möjligheterna att utöka det som har varit så bra tidigare med att få med entreprenörskapet och även få med den sociala delen inom socialfonden och arbetsmarknadens utmaningar. Och samtidigt som jag också kan beskriva för kommissionen hur vi på ett strategiskt sätt jobbar mellan alla 4 fonderna. Men nu ska det här bli verklighet och lanseras av hela Sverige. Vad ser du för orosmål på himlen när det gäller just införandet av det här flerfondsarbetet? Ja, alla kommer nog kanske famla lite nu utifrån att man är van att jobba med landsbygdsfonden. Hur ska vi nu tänka och så vidare? Men det kanske inte är någon fara, utan det är ju mera möjligheter. Och sen verkligen få till det här administrativa, att det blir enkelt för projektägarna. Det är de stora utmaningarna. Ja, vi får hoppas på det bästa. Tack så mycket. Tack.